present? Where is my present? Ja, men den kan inte du få för du förlorar, ja? Yes, I can. Ja, men du vet väl att man inte får... Mamma har fått sin nok med oss. Ja, hon fick sin nok när hon förlorar. No, she didn't. Jo, ja, men du får ju vänta med din present tills du förlorar, ja? Du kommer bli jätteglad. Vad vill du inte vänta för? Tänk vad glad du blir när du förlorar. Nice. Waiting is fun. No, it's not. It's not. I mean, where it is. Where it is? You can never find it. Where is it? I will give it to you when it's your birthday. No. Not my birthday. Oh. Okay.